Den där tuppen, han upp och ner. Han bara, vad fan håller du på med Tommy? Varför gör du illa mig så här för? Godare afton, gott folk, gott varmt välkomna till en ny alldeles sprudlande video på min kanal. Jag heter Tommy. Och välkomna till ett nytt slime-avsnitt, som sagt, till Slime Rancher. Vi har mycket att stå idag. Och vi ska stå mycket. Det är så här att jag har fått nog på att se de här stora Gordeslimes, tror jag de heter. Jag har fått nog av att se dem stå och kaxa sig. De här, det är de här stora slimesen ni vet, som man kan få slime-nycklar från. Så jag tänker att dagens avsnitt ska vi dedikera till att leta, eller försöka mata de där Gordeslimesen. Jag tror de heter Gordeslimes. Och försöka att få nya slime-nycklar. Det kommer bli superduper, superduper-duper-duper-duper-drive. Och nu ska jag inte glömma bort de här de här fina slimesen här inne. Det är ju lätt hänt alltså. Åh, oh, jäklar vad ni käkar nu. Jävlar vad ni käkar hörni. Okej, okej. Jag ska bara plocka upp era små plorts här. Sådär. Här plockar jag alla nu. Nej, där har vi till. Perfekt, då ska jag skjuta ut dem här och fånga upp. Bong. Så vi kan sälja lite grann. Har ni mat här inne, hur ser det ut? Ni har 13 kvar, ja men då har ni lite mat i alla fall. Då klarar ni er så länge. Så, jag tror att just det, ni förökar er också ja. Som jäkla kycklingar ni är. Eller hönor är ni väl. Jag tror att vi ska börja med den här tabu-slimen som finns i det där nyöppnade området. Kommer ni ihåg det? Det nyöppnade området som öppnade i, ja men i förra, nej för ett par avsnitt sedan öppnade det. Så vi drar dit då, tänker jag. Vi ska bara kolla om vi kan göra uppdateringar till mitt fina vapen också. 5 hunkar kostar den, 350 pulse wave, heart modul. Ja. Oh, den där är ju tjej bra. Så där då har vi mer power i när vi springer och så. Så det är jättebra. Örra, du ska in här. Nu får ni se till att skärpa. Försöker du fly från mig? Det är det värsta jag hört. Så, ni får skatta om er så länge. Farväl mina slimes, nu ska jag på äventyr. Så, vi... Innan vi gör det, vi måste ha mat med oss till att mata den här stora storslimen. Och jag vet att stora tabslimes äter höns. De äter kött. Det gillar de. Så jag tar nog sådär. Vi ska ha kvar en höna här, så kanske de kan... Kanske de kan para sig med varandra. Oh, nu drar vi iväg. Förmodligen och förhoppningsvis kommer vi hitta hönor också på vägen. På vägen dit kommer vi hitta massa hönor som blir jävligt bra att plocka upp. Er skit jag är just nu. Där är massa hönor! Bort med lilla kycklingen. Upp med den. Nej, ni åt upp han! Fan! Jaja, shit happens. Ska kolla om det finns mer hönor här. Nah, skitsamma. Skitsamma då. Jag bryr mig inte. Här har vi ingenting. Här borde du kunna hitta lite grann också. Och smaskelblask. Där borde ha vi. Där har vi ett gäng, guy. Jag plockar upp er. Så ja. Tack så mycket. Alltså jag plockar alltid upp småkycklingar. De vill jag inte ha just nu. Här brukar alltid finnas också ett gäng. Oh, 4 styckna. Detta är goda nyheter för oss. Då drar vi vidare. Nu måste jag tänka här. Åt vilket håll är det? Ja, men det är hitåt. Hitåt är det. Alla gånger. Alla dagar i veckan. Det är hitåt alla dagar i veckan, så kan ni veta. Wow, höll på död där. Vänta, vad är det där för någonting? Vad är det där för plort? Aha, jag trodde det var någon så här exklusiv plort. Men det var ju inte det, va? Det bara var en vanlig plort, va? Ja. Kör kycklingar, eller höns. Jag plockar upp... Nej. Var tog du vägen? Ah, den är min! Var tog den vägen? Jag vet inte om jag fångade upp den nu, men... Skitsamma då. Så... Det kan inte jag ta upp än. Nej, då är vi på god väg. Vi ska se, här någonstans borde vi också hitta ett gäng höns någonstans, kanske. Oh, där har vi faktiskt en låda. Den ska vi passa på att ta upp sen också. Ät inte mina höns! Det är inte ni som ska äta dem. Det är min goda vän där borta. Den stora slimen, det är han som ska få äta dem. Oh, nice. Ibland vet jag inte om jag plockar upp dem eller inte. Nej, ingenting av värde där. Där har vi inte heller någonting av värde. Oh, det var nära att jag ramlade ner i vattnet där. Jag måste kolla koll på vart jag springer hela tiden. Okej, då är vi framme. Då är det den här rackaren vi ska ha. Och jag vet inte hur många vi behöver, men vi har ju ganska många. Haha,
Och förhoppningsvis så kanske det här genererar till en nyckel. Om ni inte gör det, ja men då har vi i alla fall testat. Du äter inte pokéfrukter, eller hur? Nej, du äter bara kött. Din hemska jäkel. Du måste äta både grönt. Du måste äta från hela kostcirkeln. Oh, tja. Okej. Är någon som sett till några höns så får ni jättegärna skicka till, hör ni det? Ät inte upp dem, ge dem till mig. För det är en annan som ska få äta dem. Nja. Här uppe fanns inte heller någonting. Crap doodle! Jag trodde det skulle... Ah, okej. Då lär vi göra så här. Då lär vi fortsätta gå ut på lite hönsjakt. Faktiskt. Åh, här hade vi några. Där hade vi en. Ramla inte ner. Är ni självmordsbenägna som har höns? Bonk, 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 bonk. Han ska ju typ få hjärtan kring sig. Den där stora slimen. Det är då man vet att det börjar bli nära på att han spricker. Ja, vi får spendera en tid till här till att springa runt och leta efter lite mer höns. Och förhoppningsvis så kan vi... Kan vi få den där stora slimen mätt? Åh, där borta. Kom till. Tackar. Vi kutar tillbaka här. Om jag låter dig vara, om du stannar här uppe så kanske du kan bli stor tills jag kommer tillbaka. I bästa fall alltså. In the best possible way va? Är det så? Okej, ska vi kolla. Åh nej, de åt ju upp alla höns här. Åh, där. Kom till. Tackar. Åh, vad är det här för någonting? Oj! Nej, jag kan inte plocka upp dig. Vad äter du? Nej, jag dödade dig! Vad var det där för någonting? Det såg ut som en sån här lyckokatt. Det där måste jag kolla upp vad det var sen. Tänk om den här var värdefull. Jäkla skit också. Ja, just det. Här har vi en teleport. Den har jag glömt bort att vi har. Finns det inte mer höns här då? We need höns. Plockar upp sånt här och när jag ännu inte hittar någon höns. Nej, här finns inte heller någonting. Tror jag. Vi skulle ju kunna springa längst bort här på uddan. För nu när vi har mera styrka i våran jetpack så kanske vi kan åka någonstans. Nej, det verkar inte så. Jag tror inte vi kan ta oss vidare här. Det känns inte så. Jag skulle vilja in i det landet. Det blir nog dit vi går vid nästa dörröppning. När vi väl får en slime-nyckel, ja. Så att säga. Men jag gör så här. Jag spenderar ett tag till här off-cam. Så ses vi igen när jag fångat in lite höns. All right, då är jag tillbaka i min lilla farm. Och jag har tagit beslut nu. Vi ska fortsätta, absolut. Vi ska fortsätta med det här. Som ni ser, det har kommit upp fler höns här. Så de kan vi ta med oss. Men jag ska göra en grej. Det är att vi ska blanda. Jag för mig, jag gjorde det. I en tidigare avsnitt. Det kanske inte jag gjorde. Kanske bara var de där. Men vi ska blanda de här tabby slimes, cut slimesen, med rock slimes. Det som händer då är att de kommer para sig. Och då kommer de kunna äta både kött och frukt. Så, vi gör så. Vi tar upp de här rackarna. Eller vänta, vilket inhägnad är det bästa att ha i? Här har vi faktiskt både matare och... Då gör vi så här. Vi låter tabbys vara här så tar vi med rock slimes in dit istället. Vi gör så. Jag tror att i längden så... Au, rör mig inte! Jag ska försöka vara snäll mot er. Sådär. Så ja. Så slänger vi in här. Jag tror att i längden så är det bättre för då får vi ut dubbla. Nej, vänta. Det är inte så där man parar dem. Man behöver bajs från dem där. Fast det är i och för sig bra. Det är bra. Då kommer de paras automatiskt så fort de får mat. Har vi mat? Då gör vi så här. Vi tar upp de här... Nej, det var inte färdigt där. Men gud, så lite mat jag har då. Va? Jag har ingen mat på stället. Men då får vi göra så här. Då får vi faktiskt offra de här just nu. Får offra de här hönsen. Oops, inte alla. Inte, absolut inte alla. Den här tuppen, han upp och ner. Han bara, vad fan håller du på med Tommy? Varför gör du illa mig så här för? Ja, sorry tuppis. Vänta, vi har två tuppar. Okej, vi har två tuppar där. Det är okej. Så får de äta dem. Det som kommer hända då är ju att de kommer bajsa ut och då kommer någon utav de blåa äta det förhoppningsvis. Såja! Precis! Precis det vill jag, då växte de och blev stora. Perfekt! Vi skickar in den sista den här också. Vi går in och kollar till här inne också hur det ser ut med nattslimesen. Sen ska vi absolut fortsätta med hönjakten. Ja, men vad bra! Ni håller på och käkar och har det gött. Det ser jättebra ut. Jag kan plocka upp er lilla plorts här när jag ändå är här. Kolla till er här. Jag skulle behöva installera en sån här musikbox här inne så att ni håller er lugna. För jag glömmer bort er ganska ofta här.
Då skulle vi kunna göra så. Vi ska se. Eller så tar vi en plot collector. Musikbox eller plot collector? Vilket ska jag ta? Vi tar musikbox så de håller sig lugna. Blir det musik då? Ja! Det blir musik. Då ska de alltså bli lite lugnare och gladare i min inhägnad. Perfekt! Då återgår vi till vårt uppdrag med att hitta höns. Det skulle kunna vara så att jag behöver... Jag ska nog slagga, jag ska nog sova. För då tror jag att höns och det kommer tillbaka. Alltså det är så här, vi spanar. Så vi gör så. Boink och sleep until morning. Annars brukar jag alltid spela under en dag bara. Men det får kanske bli två dagar då, i en och samma video. Och ni vill ju ha lite längre videos. Ni vill ju ha längre videos i Slime Rancher. Så då får det bli så. Har nu... Jajamän, nu kan jag plocka upp de här grönsakerna. Det finns inget godare än riktigt, riktigt färska grönsaker. Riktigt fina morötter som rinner ner i halsen som en liten nykokt fläskfilé. Vänta nu. Ni äter inte carrots. Det gjorde ni visst. Okej, då får ni carrots här. Ät och håll tyst. Bra, snyggt. Varsågod. Nice! Då ska vi slänga ut de här fosforplåtren som vi samlade in. Och sedan ska vi plocka upp de här hönsen. Eller vi har bara en höna. Vi tar... då får de vara. De får vara där. De får vara. Så slänger vi in carrots här. I deras utmatare. Så! Då gör vi så här. Då går vi ut på en ny jakt med att hitta höns eller höns, höns. Höns eller höns, höns, höns. Åh, skynda. Där ja. Nu tar jag upp de här kycklingarna också. Okej. Håll utkik. Se vi några höns. Här nere kanske vi hittar höns. Jalla! Ni rör inte hönsen! Ni rör fasiken inte hönsen! Okej. Okay. Vänta. Jag hörde en kyckling där. Man blir så till sig ibland. Man ser liksom inte riktigt vart de är. Då vill man liksom skynda sig. Vi kan kolla här området också. Det här är verkligen hönsjakt-avsnittet. Men så får det bli ibland. Whoopsie daisy. Kom hit. Ni rör inte hönsen, hör ni det? Och där var en till. Jag räddar er hönsen. Det är inte alls att jag kommer mata er till en annan mycket större slime sen. Nej, inte alls. Det är helt och hållet att jag räddar er från de här. Från att bli uppätna. Jag lovar. Hur fan vad elak jag är. Jag så här, ger dem falska förhoppningar om att de kommer få fortsätta leva. Men så är det väl i den här världen. Vi skulle kunna gå hitåt bara och se om det fanns något här av värde. Jag tror inte det fanns någon djur här. Inga hönor. Nope, inga höns. Då drar vi till nästa område. Och minns jag inte helt fel så ska det ju finnas... Det borde ha kommit tillbaka höns nu. Prio 1 är att hitta höns. Prio 2 blir små kycklingar. Nej, nu åt den! Dran! Okej, all right. Där uppe borde det finnas, det finns det också. Åh nej, jag har inte tillräckligt med ork. Jag måste vila lite grann. Jag ramlar inte ner nu där nere uppe. Då blir jag arg. Hör ni det? Sådär. Vad dåligt utbud med höns det var idag här. Tycker ni inte det? Otroligt dåligt. Men, kanske är så ibland. Då tänker jag så här, innan vi går till vänster så tar vi området här först. Nu ska vi vara snabba här. Bom. Bra. Vart har vi mer höns? Där har vi en höna! Kom hit, så ja. Där har vi två till. Bom. Snyggt. Där är en till. Bam! Och boom! Nu går det snabbt här. Det syns som att man är rutinerad hönsjägare. Åh nej, det vill jag ha. Den här tuppen vill jag ha. Okej. Vad har vi mer att jobba med? Har vi några mer höns? Håll utkik för tusan. Här fanns det ingenting. Nej, precis. Okej. Okay. Tars kom nu, det är de där elakingarna. De vill vi inte ha med att göra. Det är riktiga elakingar. Ja, jag tycker fortfarande att det var lite för dåligt. Med... Så. Det var lite för dåligt med höns just nu tycker jag. Det skulle behövas mer. Och just det här borta har också ett gäng. Kom in, skynda. Det vill jag ha. Bam. Smask. Hönan, nej, kycklingen. Där väntar kyckling. Okej, okay. Ja, men bra. Du försökte komma undan där. Jag tyckte jag hörde en kyckling till, men jag hörde nog syna. Då ska vi se, där borta har vi en höna.
Höns! Kom hit! Au! Ja, ni får jättegärna attackera mig, bara ni är fasiken i hönsen alltså. Undrar hur många gånger jag sagt höns i det här avsnittet. Är det någon som orkar räkna så får ni jättegärna skriva det i kommentarsfältet. Höna och höns, det är ordet alltså. Okej. Okay. Coolt. Åh nej! Åh, jag har råkat skjuta ut hönorna. Oh! Det höll på att bli fel. Det blev ganska rejält fel också. Vi kollar till hönorna här också. De där hönorna är lugna. Oh. Ni bara satt här och chillade. Era små hönapöna. Där fanns inte heller någonting jag är ganska säker på. Okej. Okay. All right. Då hoppar vi över hit igen. Oops, Daisy. Där. Har vi någon liten kyckling här då? Nej. Okej. Okay. Då ska vi se. Oh, den här kan vi slå sönder. Man brukar alltid få en höna i de där boxarna. Det är bra. Nu har vi bra mycket alltså. Kom igen nu. Ge mig en nyckel. Nej. Mina små kycklingar. Ramla inte ner. Där fick vi också massa grejer. Nej, vad gjorde jag? Vad hände där? Vad har jag gjort för fel? Oh, vi fick massa lådor där. Nej, vi fick faktiskt ingen nyckel här. Men ouch! Det här var inte så jävla bra. Vilket antiklimax! Crap! Vi ska kolla här igen. Ja, vi får massa pengar och det då. Okej, okay, då vet vi det. Eller då vet jag det åtminstone. Ni kanske redan visste det. Men! De stora slimesen ger inte alltid nycklar. Här fick vi en teleport. Så vi kan teleportera oss någonstans. Vi ska in och kolla det. Men jag har varit bara lite till mig där. Att jag vill ju tillbaka och se vad vi fick. Men okej. Okay. Vart hamnar vi då? Ah, vänta! Okej! Okay. Jag träffat där! Där borta, den där ön där! Ser ni bågen där? Och det. Om jag går in här i teleporten. Där är ju bågen där! Där är ju bågen då. Och så det blir att där borta teleporteras vi och hamnar det här. Så vi är på någon hemlig ö här. Rackarns vad coolt! Men vi fortsätter utforska den här ön i nästa avsnitt. Tusen tack för att ni har kollat. Skulle ni vilja se ett annat överlevnadsspel så kan ni klicka här. Så får ni ha det så jättebra. Så ses vi nästa gång. Ta hand om er och tjing tjong.